Hej och välkomna! Idag ska vi ta oss en titt på Vänersborg i sommarskrud. Först börjar vi med det nya plantaget. Och här pågår det som vanligt torghandel och lite extra stånd för dagen. Och här har vi kommit till Skräcklestugan. Det är ett populärt matställe på sommaren för att ta sig en liten fika. Tack för att ni tittat. Prenumerera gärna och tumma upp filmen och dela så ses vi nästa gång. Hej!